Stefan, lørdag kveld og vi er på vei til Haugesund. Hva forventer du deg for en kamp der borte? At det blir en tuff kamp. Vi har en revansch att ta sen sist på oss själva framförallt. Och Haugesund behöver alla poäng de kan få, så att jag räknar med att det blir en tuff match, men att vi kommer göra en bra prestation. Jag kan nog läsa i mitt uke nu att Mikkel har fått sig en skada, men det var bättre än frykta, skönt det. Ja, den första diagnosen var väl mellan 6 och 12 månader eller vad de snackade om, så att nu tror vi att det är ett par veckor bara, så att det känns ju väldigt positivt. Hvordan ser det ut i troppen ellers før kampen mot Haugesund? Nej, men det är skapligt. Vi har ju Erik och Jocke tillbaka igen. De har ju varit lite in och ut, och men nu känns det som att de är, om inte nära, så nästan fullt slag. De är tillbaks. Och sen har vi har lite små skavanker, men det ser bra ut tycker jag. Prestation mot Vålinga sist, och du var ju skuffad efter den kampen. Vad har varit fokus i den uka som har varit här? Nej, det gäller såklart att sitta och vara där som försöka bryta ner vad det är som gör att det blir så. Men det är mentalt på så många fötter att vi inte alls har någon energi uttaget från början när vi hade en bra känsla för matchen. Och sen såklart det vanliga taktiskt, vad vi kan göra bättre, så vi inte bara ser att allting är skit, utan att vi också pratar om vad vi ska göra istället rent fotbollsmässigt för att lösa upp det. Annars har det varit business as usual, som de säger. Lite uppbyggnadsträning eller mitt i veckan för att bibehålla den fysiska statusen, och lite taktisk träning i slutet på veckan. Bra det, Stefan. Håll god tur upp och så lycka till. Tack så mycket.